Sextet 43 som ni ser där nu då. Och jag har gjort lite där också förberedelse. En butaförsäljsrep som meter vara. X meter rep av en sort kostar y kronor. Så ni ska rita en graf som visar hur y beror på x. Det var det första som vi skulle göra. Så om vi har 5. Så har vi 30. Så har vi mitten där. Så. Och har vi 15. 90. Mitten där också. Sen har vi 25, 150, 150, där också. Nej, jag har gjort fel här, den här. Det ska vara 90 här, i mitten här. Så. Det ser bättre ut. Och 25, 35, 210. Här är det, i mitten där. Så. Man kan kanske. Ja, det ser ut så i alla fall. Okej, okay. Frågan är priset proportionellt mot längden? Svaret är ja. Skriver vi B. Ja. C. Hur mycket kostar 10 meter rep? Ska vi titta på 10 meter. Ser ut som där i alla fall. Det ska vara 50. 50. Kronor. Det. Hur långt rep får man för 120 kronor? Så har man 120 där. Och då har man kronor där. Längden där. Meter kanske säger vi. Så, meter. Så 120 här. Då har vi 20 meter. Ja. Skriv en formel som beskriver sambandet. Så har vi 50 i 50 kronor per 10 meter. Så har vi 5 kronor per meter. Nu ska vi titta om det är sant. Så 5 kronor per meter. Så om vi har ju, vad sa vi? 120. 120 med 20. Det här är ju 60. 6 kronor per meter. Per meter. Ha, det är två olika. Men kanske det är jag som har gjort fel här nu då. 30. 20-30. Och det är lite där. Kanske där. Det är jag som gjorde fel där nu då. Så det ska vara 60 där. Den här ska vara 60. Jag ska titta på andra. Till exempel 90. Dividera med 15. Så får jag också 6 kronor per meter. 150. Med 25. 150 med 25. Dividerat med 25. Så fick jag också 6 kronor. Per meter. Så. Så den här måste vara 60. Easy. 60. Nu är jag redo. Någon kom. Nu är vi redo. 6x ska det vara.